lära er att lappa till det. Och det är kostnaden att benen kommer på ur. Och jag skulle inte vilja det, för hade det här varit under 6 månader så kunde det påverka varje gång ni tränar. Nu försöker jag liksom trycka ihop 6 månaders träning på 1 timme för att ni ska bli trötta, för att se att ni måste göra det bra fast ni är trötta. Och det är en skill. Fokus är en skill. Att fokusera är ett verb. Och allting som är ett verb är en förmåga. Så det är ingenting som man har eller inte har. Man måste träna på det. Och det är det som är det jobbiga med träning. Det är att man måste vara medveten på att man tränar det idag. Och ni kommer känna, när du har gjort 3 stycken, det bränner till i benen, så känner man, och tänker ni på benen då, så tänker ni inte tänka på det ni skulle tänka. Så ni måste faktiskt förtränga det. Och då säger jag så här, man kan aldrig förtränga smärta. Man kan bara ta bort den lite grann. Och jag tror det är någon som sa att man har 23 miljoner intryck per sekund. Så vet ni det. Det är ganska mycket, fast ni vet inte ens hur det luktar här inne, för ni har tagit bort det. Vad luktar här inne? Svett. Det är inte här runt mig, här luktar lite ax, tror jag. Det är äckligt här. Vilket ljus är det här? Ljud. Lyssna på ljudet. De intrycken hade ni inte för några sekunder. Fast de gick in i ert huvud. Coolt tycker jag. Nu tycker jag att det är coolt. Så nu ska ni köra igen. Detta är för att ni ska vila, bara så ni vet, annars ska ni köra till det. Varsågoda. Nu ska vi lägga till ett drag till bröst. Drag till bröst.